Hej! Kan jag hjälpa dig? Jag vill ha en kanelbulle, tack. Vill du äta här eller ta med? Här. Vill du ha något med din bulle? Ja, jag vill ha en latte. Och kan jag få en servett också? Självklart. Vill du ha latte med vanlig mjölk eller havremjölk? Havremjölk skulle vara bra, tack. Är det allt? Ja, det är det. Okej, det blir 75 kronor. Vill du betala med kort eller kontant? Kort, tack. Sätt in kortet. Vill du ha kvittot? Ja, tack. Varsågod, jag kommer med latte strax. Här är din latte. Tack så mycket.